förhoppningsvis en bra progression på muscle-ups för att träna kippen. Man tar ett så här tjockt band. Det måste vara ganska tjockt för annars så funkar inte. Och sen så... Så greppa. Hold grip. Sen... Bara upp med höften. Gå runt. Jag jobbar med höften hela tiden. Och sen, titta! Testa den om du får med vassna. Jävligt bra kassa.